Tjena, Pia. Tja. Står här efter CPL-finalen. Vad tycker du om matchen? Jag såg inte hela matchen, men det kändes som DSM spelade jävligt bra. Och får det som vanligt. Hur bra är DSM och får det? Bland de bästa i världen, helt enkelt. Tycker DSM är jävligt viktig spelare för Fnatic. Även om han har fått ganska mycket kritik. Alltså, han... Just nu när det gäller han så... Exakt. Och nu när det gäller så klutchar han sina runder. Tar de viktiga fragsen. Det är han som tar av VPN och tar de där viktiga fragsen. Du kanske är den svenska spelaren som har bäst insikt i den norska CS-communityn. Vad kan du säga om MIM? Varför vann inte de idag? De förlorade två raka kartor. De räckte inte till överhuvudtaget. Även fast de har gjort ett bra evenemang. Alltså, de har jävligt bra spelare, men de har inte så många stjärnor liksom. De har inte de där riktiga ledartyperna. Visst, de har element som har jävligt mycket rutin och så, men de har inte en DSN och de har inte en sjukt bra Forest. Liksom, deras motsvarighet till Forest är PRB. Och han är inte i närheten av Forest, och då vinner Fnatic. Varför valde de Mill som sin karta? Vad tror du? Jävligt konstigt kartval. Jag har inte sett någon av Mills matcher alls i CPL, men jag antar att de är i så fall hyfsat bra på Mill, men jag kan tänka mig att de tänkte mycket på vad Fnatic skulle spela dåligt på och Fnatic inte skulle vara särskilt förberedda på, och att de valde så. Men uppenbarligen var ju Fnatic jävligt bra på Mill, och ja, de vann ganska enkelt. Det säger jag. Tackar kvar.